då. Varsågod. Ja, det jamma. Varsågod. Stavisättning med händerna framför. Stavisättning. Varsågod. Stavisättning. Varsågod. Känns det då? Ja, varsågod. Fantastiskt. Ja, absolut. Använd stavisättning bara. I med staven, sväng runt. Varsågod, Emil. Eller mina. I med staven. Dra med plösarna, Sjöberg. Dra med plösarna. Varsågoda. Och så säger William då. Vacker vy. Ja, fortsättning följer.